Okej, mina vänner, då har vi kommit ut till Åhléns City i Stockholm för att predika Herrens ord. Och vi ber för att människor ska ta emot ordet idag, att de ska bli födda på nytt, att de ska bli tjänare för våran skapare och Herre Jesus Kristus. Amen. Så mina älskade vänner, så om ni bara visste hur värdefulla ni är och hur älskade ni är egentligen. Men problemet med oss, vi människor, vi söker någon annanstans. Vi söker inte den sanna kärleken. Flesta av oss försöker mätta sina begär och lust på en eller andra sätt, försöka mätta våra känslor och så vidare med det som finns i världen och hit och dit. Men det finns en kallelse, mina vänner. Det finns en mäktig kallelse. Oavsett var du befinner dig idag, oavsett vad du går igenom, min vän, oavsett vem än du är, så ska du veta att du är värdefull och du är älskad. Oavsett vilken hudfärg du har, vilken längd, vilken storlek, oavsett vilket språk du talar, vilken bakgrund, vad du kommer ifrån, du ska veta att du är älskad. Men det Gud hatar är dina synder egentligen, inte dig. Dina synder och inte dig. För att synderna, min vän, skiljer oss från Gud som är helig. Gud är inte bara kärleksfull, han är full av kärlek och fullkomlig i sin kärlek. Men han är rättvis också, rättfärdig, allsmäktig, oföränderlig och evig. Herren Jesus Kristus, när han kom för mer än 2000 år sedan i människoform för att uppfylla profetierna man har talat om honom i Gamla Testamentet. För hela lagen och profeterna vittnar om att var och en som tror på hans namn, som är över alla andra namn, ska få förlåtelse för sina synder. Sen så när han vandrade gjorde allt gott, han väcker de döda, han förlåter människors synder. Han leker människorna som är sargade och har sår, som har ett förkrossat hjärta och ande. Han lyfter upp dem som har fallit. Han befriar dem som var besatta av onda andar. Så på slutet går han till korset och blir korsfäst för våra synder. Han tar våra synder, vår skam och dom och förbannelse på korset. Han dör istället för dig och mig, min vän. Han dör istället för dig och mig. Han tar din och min plats. Han uppstår på den tredje dagen från de döda. Men innan han gick till korset och innan han dog för oss och innan allt detta, så sa han saker och ting till sina lärjungar. Och delvis av detta som jag kommer läsa med er, det är i kapitel 16 i Matteus evangeliet. Och jag kommer börja läsa från vers 24. Det finns ett villkor för att kunna följa Jesus. Man kan inte följa Jesus hur man vill. Man kan inte följa Jesus så som man känner efter. Utan det finns en villkor om du ska vara Jesu lärjunge. Det är inte alla som kallar sig kristna är kristna. Och det är inte alla som kallar sig att de tillber Gud på riktigt, att de är Guds tillbedjare. Det är inte så. För så står det i kapitel 16 i Matteus. Och jag läser mer från vers 24. Jag kommer läsa tre verser, 24, 25, 26. Så säger Herren Jesus, all ära till honom. Jesus sa det till sina lärjungar. Om någon, lyssna noga nu, om någon vill följa mig, ska han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mistar sitt liv för min skull ska vinna det. För vad hjälper det en människa om han vinner hela världen men förlorar sin själ? Eller vad kan en människa ge till lösen för sin själ? När Herren Jesus säger att man måste förneka sig själv och följa honom om man vill vara hans lärjunge. I världen det finns begär. I världen det finns massa lockelse. I den här världen härskar onda andar över människor som syndar emot Gud. Och synden har slavat varenda människa. Därför Jesus kom för att betala med sitt blod till lösen för våra synder på korset.
Så utan Jesus Kristus, du är död i dina synder och i din överträdelse. Och du är på väg till evig eld om du inte vänder om från dina synder och låter Jesus rädda dig. I helvetet finns ingen samlag. I helvetet finns ingen alkohol. I helvetet finns ingen droger. I helvetet finns ingen mediciner. I helvetet finns evig plågeri. Där själen och anden plågas i evighetens evighet för att de har förnekat Jesus Kristus och hans gudomlighet, korsfästelse, död och uppståndelse. Och de har inte vänt om och fått hans nåd. Så Herren Jesus säger till var och en av oss, om vi vill följa honom ska vi förneka oss själva. Vad betyder förneka dig själv? Det betyder att du går ifrån denna världen och kommer till vår levande Gud. Bekänna dina synder och låter Guds heliga ande befria dig. Guds heliga ande befria dig. För du kan bli född på nytt. Du kan bli en ny skapelse. Jesus Kristus kan ge dig ett nytt hjärta, ett nytt liv, ett nytt tankesätt. Han kan befria dig från besatthet av onda andar, från slaveriet av rädsla, under makten av demoner. Han kan befria dig från det. Du kan bli född på nytt i dopet i Fadern och Sonen och Helige Andes namn. Du kan bli en ny skapelse. När Jesus Kristus gör dig fri, du kan bli fri. Så när vi kommer till honom och vänder om från våra synder och förnekar att gå efter den världen, vi vill inte ha den världen och det som har med denna världen att göra, och bekänna våra synder, då kommer Jesus Kristus att befria oss. Han kommer att rädda oss. Då kommer Guds nåd falla över oss och vi blir en ny skapelse. Bibeln säger att var och en som är i Kristus Jesus, då är man en ny skapelse. Det gamla är förbi. Då kommer han befria dig från dina begär på insidan. För människorna har onda begär. De har onda lust. Man dras efter synden mer än man dras till Gud. Man gör det onda mer än vad man gör det goda. Även de som tror sig att de är själv goda och de ser sig själva som är snälla, egentligen de är onda, för de är högmodiga. Var och en som upphöjer sig själv, det är en avskyvärd inför Gud, för det är högmod. För när djävulen försökte upphöja sig själv och lägga sig vid Gud, och det är Lucifer, Kristus sänkte honom. Och han sänkte inför tredjedel av änglarna som gick i hans väg. Och var och en som lever i högmod, Gud står emot honom eller henne. Men de ödmjuka, de får nåd från Herren. De får nåd, det är något som vi inte förtjänar. För Gud står emot de högmodiga, står det i Bibeln. Men det ödmjuka, han ger nåd. Så för att kunna förneka oss själva och vända om från våra synder och ta emot Jesus, så får vi en ny natur genom den heliga ande. Vi får ett nytt hjärta, ett nytt liv. Kristus Jesus kommer att förlåta oss för våra synder när vi vänder om till honom. Vi kommer att kunna få förlåtelse för oss själva, så att vi kan förlåta oss själva och förlåta alla andra som har gjort oss illa. Vi kommer få en ofattbar kärlek från Herren Jesus Kristus. Han kan befria dig från din rökning, från din drinkeri, som Bibeln säger är en synd, från sexuell omoral, homosexualitet, tjuveri, hat, bitterhet, mod, pedofili, från självcentrering, den ego, egoistiskhet, från feghet, för ingen fega arver Guds rike. För Guds heliga ande är ande av kärlek och frimodighet och kärlek och kraft och styrka. Så det, du kan bli fri när du kommer till Jesus. Du kommer förneka dig själv. Det betyder att du slutar följa efter dina begär. Du kommer få en ny länta, en ny hunger och törst efter Gud och hans rike. Du kommer få sann kärlek, oförändlig kärlek, gränslös kärlek, ovillkorlig kärlek. En kärlek som upphör aldrig. Det är från vår levande Gud. Och du kommer få en ofattbar frid och glädje. Och han kan lösa dig och befria dig helt och hållet när du tar emot honom. Och så kan du förneka dig själv. Och vad betyder bära ditt kors och följa Herren varje dag? Jag har en symbol av korset. Jag älskar Herren och jag är stolt över hans kors. Men det är inte det Jesus pratar om. Att bära sitt kors och följa honom, det betyder när de förbannar dig, du får av den heliga ande en ofattbar kärlek att du välsignar dem som förbannar dig. Att du förlåter dem som gör dig illa och förföljer dig. Att du ber för dem. Be för dem. Och du älskar även dina fiender. Det här är Jesus lära. Det här är Guds sanna väg. Och de som tillber honom i anden och sanningen, de lever i tillbedja av Gud i anden och sanningen. Och de älskar på riktigt. De förlåter på riktigt. De välsignar människor på riktigt. Det är inte så att deras läppar säger Gud välsigna dig, och in i deras hjärta det finns bitterhet eller hat eller oförlåtelse. Det är falskheten där.
För vår Gud är kärlek. Och var och en som förblir i Gud, förblir Guds kärlek i honom, står det i Bibeln. Och Jesus säger så här om hans kärlek: ingen har en större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Så han som är Gud och Herren och skaparen, han tog mänsklig form för din skull och för min skull. Han kom för min skull och för din skull och gick till korset. Han blev en av oss. Han blev en av oss. Jesus liknade oss på allting förutom synden, för han är syndfri. Därför på korset kunde han betala våra synder. Han betalade för dig och mig. Han gav av sitt blod för din skull, för min skull. Så mycket du är värdefull och älskad av Jesus. Ingen har älskat dig. Och ingen kan älska dig mer än Jesus Kristus. Så han som är Gud tog människoform och gjorde allt det här för din skull och min skull. När hans kärlek kommer in i ditt hjärta, då kommer han lösa dig från syndens slaveri och onda andes besatthet. Och från hat och bitterhet och ångest och depression. Han kan förvandla dig helt och hållet, min vän. Han kan bryta ner din stolthet. Du kommer inte vara stolt längre. Du kommer vara stolt i Gud och hans kors och vad han har gjort för dig. För hur kan vi vara stolta över vår skam? Vad har vi vara stolta över, vi som har syndat emot Gud och gjort uppror emot honom och gått skilsmässa från Herren? Och vi lever i uppror emot honom som älskar oss med evig kärlek, som visar sin kärlek och uppenbarar den genom att Jesus Kristus tog våra synder på korset. Så uppenbarade Guds kärlek för var och en av oss, och han bevisade detta. Det står i kapitel 5, vers 8 i Romarbrevet. Så vi kan förneka oss själva. Ja, och då följer vi Herren och vi är hans lärjungar. Vi går hans spår. Och han säger, för vad hjälper en människa om han eller hon vinner hela världen och förlorar sin själ? Vad hjälper dig att du har pengar och du har ett hem, du har familj och du har vänner, men du har inte plats i himlen? Vad hjälper det dig? Oavsett, även om du kan åstadkomma vad du åstadkommer, du kan inte köpa frid eller glädje eller kärlek. Du som springer efter ditt yttre och hela tiden du tittar på vad de andra, vad de har, det som du inte har. Problemet är inte att du inte har vad de andra har. Problemet är att du inte känner Gud. Du har inte gemenskap med Gud. Du har inte relation med Gud. Du har inte tagit emot hans kärlek. Du har inte tagit emot vad han har gjort för dig genom hans enfödda son Jesus Kristus på korset. För vad du behöver, min vän, det är inte materialismen. Det är inte människor. Människorna förändras, de sviker. Pengarna går och kommer. Vänner går och kommer, allting går och kommer. Du kan ersätta allt, men inte din själ om du förlorar den. Det är därför Jesus sa, vad kan en människa ge till lösen för sina själ? För priset för våra själar är betalat genom Jesu blod på korset. Han älskar dig, min vän, och han kan rädda dig. Han kan rädda dig, han kan befria dig. Han kan läka dina sår, han kan hela dig. Han kan översvämma dig och skilja över dig, vår Herre Jesus Kristus, med hans kärlek och frid och glädje. Alla som åkallar Herrens namn, står i Bibeln, de ska bli frälsta, räddade. Du kan dricka hur mycket du vill och bedöva ditt samvete, men sen då, du kan lura dig själv, men Gud kan du inte bedra. Du kan knarka och fortsätta din orättfärdighet och snacka skit och leva i sexuell omoral, men vänta när du står framför Gud. En dag du kommer stå inför Gud. Vad ska du säga då? Att du inte har hört eller du har inte sett? Vi talar om detta för dig, inte för att hota dig eller skrämma dig, utan för att vi älskar dig. Det enda vi kan säga till dig, du kan bli fri när du tar emot Jesus Kristus. Gud är helig. Utan helgelse, står det i Bibeln, ingen ska se Gud. Guds dom kommer att falla över var och en som inte har tagit emot Jesus Kristus, utan vänt om från sina synder och blivit döpt i Fadern och i Son och Heliga Andes namn och följt Gud och levt i heligt liv och underordnat sig Guds ord i Bibeln. För Herren Jesus Kristus har fullbordat allt på korset. Du kan få ta emot Guds nåd, en ny natur. Du blir en ny skapelse. Du blir fri, min vän, du blir fri. När du kommer till Jesus, du lär känna Gud på riktigt. Och du tillber honom i ande och sanningen. Då får du veta vem Gud är på riktigt genom en sann relation. Inte information här och där och hit och dit. För det finns massa information om Gud på ett falskt sätt. Alla säger det här är Gud och det här är vägen. Det stämmer inte. Det stämmer inte. Gud kan bekräfta vem han är för dig genom hans ord i Bibeln och genom hans heliga ande. Du kan aldrig tillbe Gud utan i anden och sanningen. Du behöver ha den heliga ande från Gud för att tillbe Gud i anden. Och du behöver lära känna honom på riktigt genom hans ord i Bibeln för att kunna tillbe honom i sanningen. Han älskar dig, min vän. Han vill inte att du ska gå förlorad.
Han kom för din skull och för min skull. Tiden är nära, mina vänner. Så vi kan förneka oss själva, vi kan vara Jesu lärjungar och följa honom varje dag. Det betyder att läsa hans ord varje dag, underhålla oss hans ord. Och han kommer ge oss kraft och nåd och styrka till att fortsätta. För att han som har påbörjat ett gott verk i våra liv genom sin nåd, han kommer att fortsätta tills hans ankomst. Och Jesus kommer att komma tillbaka. Ingen pengar, ingen materialism, ingen människa, far eller mor, dotter eller son. Ingen fru eller man. Ingen makt kommer kunna rädda dig när du står framför Jesus Kristus. För du har ett skuld till Gud genom dina synder. Och för dina skuld och för min skuld, för allt det vi har gjort emot Gud, det betalades genom Jesus Kristus på korset. Men om du inte vänder om från dina synder och tar emot honom och låter honom vara Herre och Gud och frälsare över ditt liv och underordna dig Guds ord, du kommer att gå förlorad. Men glöm inte att Jesus kan rädda dig. Du kan be till Jesus Kristus av hela ditt hjärta och han befriar dig. Han kan lösa dig helt och hållet. För Jesus namn är över alla andra namn och hans namn betyder Gud frälsar. Han är Gud och Herren som kan rädda varenda en som kommer till honom. Tiden är nära. Tiden är nära och ni kan bli räddade. Den Allah du ropade, han kan bara arabiska. Vår Gud kan alla språk. Jag kan 3 språk. Hur kan din Gud vara arabiska? Vår Gud förstår alla språk. Och han har all makt. Kan du tänka dig när alla människor behöver tillbe Gud på ett språk? Det betyder det inte skaparen. Det kan inte vara skaparen. För vår Gud som vi tillber är ande och sanningen. Och han är skapare och herre. Han förstår alla språk. Du kan tillbe honom. Vet du vad betyder tillbedja? Samtala. Du pratar med Gud. Prata med honom på indiska, hebreiska, arabiska, engelska, svenska, tyska. Vilket språk du vill. Tillbedjan till Gud är i ande och sanningen. Tillbedjan till Gud är i ande och sanningen. Du kan säga till Gud, jag orkar inte leva. Jag mår inte bra, jag är deprimerad. Du kan säga till honom, jag älskar dig, jag prisar dig, jag är dig. Fyll mig med din heliga ande. Han lyssnar på dig. Men när du står som en robot, du måste titta till höger eller till vänster. Eller du måste göra massa rörelse. Vem tillber du? Du har blivit som en robot. Det där är inte Gud du tillber. Eller när du ska hålla en kedja och sitter och räknar med massa kulor. Och räknar bönor. Min vän, jag vill bara säga till dig, det är djävulen du tillber, det är inte Gud. Det är inte Gud. Det är en avgudadyrka. För att du har fokus på dig själv. Du har fokus på din rörelse. Du har fokus på platsen. Men du har inte fokus på vem du tillber. Du söker honom inte i ande och sanningen och du ropar inte till honom på riktigt. För i Bibeln säger Gud, ni ska finna mig när ni kommer och ropa till mig. Och jag ska höra er när ni vad och kallar mig av hela era hjärta. Det betyder du kan säga till Gud, min skapare, visa mig sanningen. Min skapare är syndare. Min skapare, fyll mig med din heliga ande. Min skapare, rädda mig och vägled mig. Kom till mitt hjärta och rädda mig. Om du inte tror att Gud kan komma till dig, det betyder han har en form och han är begränsad. Men vi tror inte på det. Vi tror att Gud är gränslös, allsmäktig, evig, oföränderlig. Han är talande och levande och existerande. Och han har vunnit seger på korset. Han har krossat djävulen och döden och syndens makt. Och Jesus Kristus har all makt. Amen. Jesus Kristus, vår Herre och Frälsare, han som valt med sin fria vilja, alltså vår Gud och Skapare som valt att ta mänsklig gestalt och vandra bland människor för 2000 år sedan i den här mänskliga gestalten och offra sig på korset för hela världens synd. Så att ingen ska behöva gå förlorad utan istället få evigt liv genom den nåd som nu vår Herre kan ge dig genom det han gjorde på korset. Jesus älskade jättemycket. När Jesus vandrade
här i mänsklig gestalt. Innan han gick upp på korset så gjorde han under och tecken. Genom många kristna troende så sker det än idag många under och tecken. Men vissa säger att de skulle komma till tro om de såg honom, eller om de fick se någon bli botad eller helad, eller om de fick se någon bli uppväckt från de döda. Men då ska ni vara medvetna om, mina vänner, att även fast Herren Jesus gjorde under och tecken, även fast han är botad och helade, förlät syndare, väckte upp döda till liv, så var det dem han hade gjort det framför som korsfäste honom. De som fick se de här miraklerna, till och med dem, det var de som valde att korsfästa honom. Inte alla, utan många valde ju att följa Jesus, givetvis. Många av de lärjungarna som också sedermera apostlarna som gick ut med budskapet. Ett budskap som har spridit sig över hela världen, för att så säger också Bibeln, att gå ut i hela världen och förkunna evangeliet. Men där och då, så att ni som säger det här att ni måste se under eller tecken för att tro, det är inte säkert att det skulle hjälpa dig, min vän. För att om du inte vill tro, om du inte vill, så kommer det inte gå. Det kan vara så att människor, till och med som har fått det, som har blivit botade och helade, för det var de som hade, som var blinda, som hade fått synen tillbaka. Och till och med de valde att inte följa Jesus. En av dem valde att följa. Så som min bror predikade tidigare också från Matteus evangeliet 16, att du behöver sätta Jesus högre än ditt eget liv. Och alla vill inte ta emot det Jesus har att ge. För han vill ge liv. Han vill ge ett nytt liv. Inte livet i synd. För att Bibeln talar om att människan har syndat mot Gud. Att alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Varenda en är i behov av förlåtelse, att få synderna förlåtna och sedan följa Herren Jesus. För han talar om att han har förberedda goda gärningar för den som har vänt om och blivit en ny skapelse. Efesierbrevet 2:10, en bok i Bibeln, ett brev i Bibeln berättar detta. Om att det finns goda gärningar förberedda för dig att vandra i. Men då behöver du komma med hela dig till Herren Jesus. Du kan inte välja att hålla kvar vid synder. Utan synder som Bibeln berättar om. Hat, avund, bitterhet, svartsjuka, lögner, drinkeri, homosexualitet, droger och missbruk, avgudadyrkan, rädsla, tjuveri. Du kan alltså komma till Herren Jesus och bli fri. Bli botad. Bara det miraklet att du kan bli en ny skapelse. Det är större än att du kan få en arm helad. Eller att kunna få tillbaka den fysiska synen. Här talar det om att få se på riktigt. Att få dina andliga ögon öppnade. Att få din själ helad. Och det sker på ett sätt. Genom att vända om
till Jesus Kristus. Att låta sig döpas i Fadern, Sonen och den helige Andes namn. Att ta emot den helige Ande och sedan följa honom. För det är där så många gör valet att de inte vill följa. De väljer att bli kvar i synden. Och man kan bli helad i anden, själen och kroppen. Hela du kan bli helad. Istället för att bli kvar i synden. Den breda vägen som Bibeln talar om. Den som leder till fördärv på slutet. För det finns bara en väg som leder till liv. Vägen, sanningen och livet. Jesus Kristus är den enda vägen till Fadern. För det är bara han som uppoffrat sig på korset för dina synder. Det är bara han som betalt priset för din synd. Han har lidit döden i ditt ställe. Men nu behöver du vända om och ta emot honom som din Herre och frälsare. Så att han kan hela, bota, upprätta dig. Göra dig till en ny skapelse i den helige ande. Det är ett nytt liv, min vän. Det är ett liv i friheten från slaveriet under synden. Under friheten från slaveriet under djävulen. För att han är på riktigt och han vill dig mycket illa. Men han är besegrad, likväl som att fienden nummer ett, döden, också är besegrad genom Kristi kors. Men det sker inte på automatik att du kan gå runt och fortsätta göra vad du vill. Nej, du behöver vända om från din synd till Jesus Kristus. Och låta honom hela, bota, upprätta och leda dig in i den sanna planen för din existens. Ja, det finns en mening med din existens. Du är ingen slump, min vän. Gud har skapat dig. Han har format dig i livmodern. Nu kan du välja att komma till honom, Jesus Kristus. Ta emot förlåtelse. Vända om. Och få det uppenbarat. Genom att äntligen kunna se. För du kommer ta emot sanningens ande. För ja, utan att ha vänt om till Jesus Kristus. Då har du vandrat i lögn. Ett helt liv. Men du kan få, som sagt, dina ögon öppnade. Vänd om till Jesus. Han vill uppenbara vem han är för dig. För det eviga livet är att känna honom. Känna, alltså ha en personlig, intim, nära relation med vår Gud. Det är det eviga livet. Men då behöver du vända om från din synd, min vän. Jesus älskar dig. Han kan göra det största miraklet av allt. Han kan göra dig till en ny skapelse som kan älska Gud, som kan älska sin näste som sig själv, som till och med kan älska sin fiende. Men utan Guds nåd så går det inte. Utan det han gjort på korset för dig så går det inte. Utan honom så kommer du vandra i mörker. Du kommer vara vilsen. Du kommer behöva vandra i prestation, i hat, avund, bitterhet, lögner, svartsjuka och annan synd som du försöker mätta själen med. Fast den blir inte mättad. För det finns bara en sak som verkligen kan mätta din själ. Jesus Kristus. Han som skapat dig. Han som vet hur du fungerar. Det är bara han som kan mätta din själ. Vänd om till Jesus. Han älskar dig, min vän. Han är en bön bort, en åkallan bort. Men det är ditt val. Jesus har uppenbarat vilken mäktig kärlek han har för dig på korset. Där visar sig Guds kärlek för dig i den uppoffring av att ha lidit döden i ditt ställe. Kom till honom. Gud har ödmjukat sig så mycket så att han tagit mänsklig gestalt och gjort detta för dig. Vad väljer du att göra med fortsättningen av ditt liv?
Jesus älskar dig. Amen. Kommer, vi filmar för en YouTube-kanal här som heter Guds sanning. Så det handlar bara om tro. Det handlar bara om att få relationen med Gud. Men vad tror ni är meningen med livet? Jag har inte livet talat om det. Nej, jag tror att man ska leva det så långt man kommer. Okej. Okay. Men ställer sig inte alla frågan om vad som är meningen med livet då? Jo. Okej, om alla ställer sig den frågan... Och den som verkar påverka alla mest. Kan det inte vara då så att det faktiskt finns ett svar? Är det inte mer ologiskt att alla går runt med en fråga utan svar på? Ja, men vad är svaret på? För att Bibeln talar om att människan har en fallen natur. Så att sen människan syndade så har vi ärvt synden, alltså vi arvsynd. Och vi är inte i relation, ingen människa föds då sen i relationen med Gud. Men vi kan få den. Och det är tack vare det Gud själv gjorde när han tog mänsklig gestalt och offrade sig på korset. Känner ni till varför Jesus offrade sig på korset? Nej. Okej. Okay. Bibeln säger att alla har syndat. Okej, och vad är synd för någonting? Är ni medvetna om vad synd är? Ja. Så ni säger, vad sa ni? Ja. Okej. Okay. Och ni är medvetna om att ni har syndat? Ja. Okej. Okay. Syndens lön är döden, säger Bibeln. Så att det här är inte bara det att det är en andlig död, en frånskildhet ifrån Gud som är ande. Utan det handlar om att alla kommer lämna den här kroppen en dag också. Och det kommer ha en konsekvens. Vår synd kommer att ha en... Konsekvensen att vi evigt separerade från Gud, alltså helvetet. Det kommer komma en konsekvens för att synd, det är brott emot Guds lag. Och alla har syndat. Och vad händer med en som är brottsling? Om man bryter mot lagar i samhället, så där, vad händer? Man hamnar i fängelse. Man hamnar i fängelse, ja. Precis. Så då kan man ju få komma ut sen när man har fått avtjänat straffet. Men Bibeln talar ju om att det inte kommer finnas någon möjlighet att tjäna av något straff, utan det straffet, det är en evigdom. Alltså det är någonting som kommer vara evighet. Men att Jesus tog allas synder i sin kropp och uppoffrade dem, så nu kan vi komma till honom som har tagit straffet. Han har tagit straffet. Som syndfri, alltså han var oskyldig när han gick upp. Han offrade sig själv för att vi skulle kunna få förlåtelse. Men vi kan bara få förlåtelse om vi väljer att vända om till honom. Så att han som är skapare kan få vara herre över vårt liv. Och det är därför många inte kommer till honom. För att många vill bli kvar och göra som man själv vill. Alltså man vill gå efter sina egna liksom vägar, sina egen synd. Sina egna onda begär, för att Bibeln berättar också om att människohjärtat, att det är obotligt sjukt. Men i Bibeln, alltså det är en profetisk bok, så det innehåller ju profetier, alltså förutsägelser om vad som skulle hända. Så många hundra år innan han kom, så berättade han om att i Hesekiels bok, att han skulle komma att ge oss ett nytt hjärta av kött och blod. Och att hans ande skulle komma och bo i oss. Det är det. Och så känner ni till dopet till exempel. Det är en symbol av det här. Att vi dör bort från oss själva. Och vi får ett nytt liv. Ett där vi tar emot Gud. Och äntligen får tillbaka en relation som vi inte har från början. Men vi kan få. Hade ni varit... Utan att ni har smakat på den här rätten, för det är ju som en måltid. Så man vet ju inte vad det är för någonting förrän man har testat måltid. För det finns, alltså vår själ, den hungrar efter kärlek, glädje och frid. Och den kan inte bli mättad om vi inte får relationen med han som har skapat oss, som vet hur vi fungerar och som kan fylla oss med obegränsad kärlek.
Men då måste vi välja. Jag gjorde det här, jag vände om för 2 år sedan. Innan dess så var jag i världen och gick efter, ja, men, gick efter tjejer eller gick efter bekräftelse på olika sätt, om det var för jobbet. Det är det för meningen med livet. Och så sen så gick jag ner på mina knän en dag efter jag hade liksom hört, som jag vittnar för er nu, hört människor som hade vittnat. Och så jag bad att han skulle uppenbara sig. För de hade bett om att han skulle uppenbara sig, de hade vänt om och han hade uppenbarat sig. Så nu gjorde jag samma sak. Europa, Jesus, jag tror att du är Herre. Snälla uppenbara dig. Jag är beredd att gå halva vägen. Och så då menar jag så här, jag vill ha bekräftelse på att du är sant. Och då gick det 24 timmar och jag satt på min säng. Och han uppenbarade att han hade dött på korset. Han visade sig Herren Jesus och han gav mig en mening. Gud är kär. Kan vi sätta på det här då? Ja, klart. Jag tror vi måste gå nu. Ja. Kan ni gå? Ja, får man be en bön för det? Får man göra det? Vi är ganska bråttom. Ja, det tar bara några sekunder om ni vill. Jag vet inte, jag måste dra. Vad heter du? Minna. Och du? Rebecka. Rebecka och Minna. Vi ber i namnet Jesus Kristus för er. Att den heliga anden ska komma över er. Att ni ska våga öppna era hjärta för Jesus Kristus. Få helande och kärlek och förlåtelse för era synder. Och få gemenskap med vår levande Gud i Jesu namn. Amen. Ha en fin helg. Ha det så bra. Tack för att ni stannade. Nästa gång när jag håller det. Försök hålla det bra. Ja, meningen med livet? Är inte meningen med livet att vi ska ta emot en kärlek som är gränslös och frid och glädje? Att vi ska få mening och målet med livet genom detta? Jesus älskar er och han kan ge er det där. Ni är väldigt värdefulla för Jesus. No longer a slave. Du får inte lov att ha högtalare på under Fotbollsplanen. Ja, högtalare får man inte lov. Det bryter på. Man får inte ha högtalare. Mellan 12 och 14 får man ha instrument och 16 till 18, men du får aldrig ha högtalare. Som till exempel sån här, vad heter den här bror som man pratar så här med, det instrumenten? Ja, du menar alltså mikrofon. Mikrofon, ja, så här, mikrofon. Du måste man söka tillstånd. För mikrofon? Ja. För det är ju inte, förstärkare eller det. Men tänk på musiken här. Okej då, ha en fin helg. Samma. Tack, hej. Okay, yours. Yeah. God bless you. Good seeing you. What are you doing here? We're out preaching. We've been preaching and now we're talking to people about Jesus. Oh, cool. Good. Which church or organization? So there's a church just here now nearby. It's a Protestant church that we usually go to called Flora. I'm not sure if they have English services now, but are you just here visiting? We're Bible school students in more like Osby, Torchbearers. I'm not sure about that. Torchbearers. That is the name of the organization of the Bible school. Torchbearers. Okay, yeah. Okay. Oh, no, I haven't heard about them. And we're on like we have a midterm break, and now we're in Stockholm, but otherwise we're in like Osby near Nefje. Okay. If you know that. Okay, but you and what's your faith? You believe that in the Trinity and that Jesus is God and His divinity. Yeah. Yep. Yep. What church they go? What? What church? The what? Torchbearers at the room. Okay. But they believe in they have to be a newborn. What? Born again. Born again. Yeah. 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 Born again.
born again. And the communion and... Yeah. And how do you say it? Baptist. Yes. Yes, yes. I've been from Germany. Oh, okay. This is Lipisch. Yeah. I have been Germany. You've been to Germany? Unbelievable. You know what? In Sunday, they close everything. Oh, they do? They close everything. Yeah. They close everything. Oh, really? Yeah, I have been there. But you know what's the very weird is there when I was there? When I was evangelized, is not many want to take from me, like drugs. And I say, how are you guys? You close everything because it's in the Bible and you don't want to believe. What is this? But I've been there because I was conference. Oh, a conference. Conference, yeah. I was there, it was worship God, and it was very good. And then I start to pray and they start to receive, but not many of them. And there was not many people, they go out. And I just was praying for that, so the Lord will send people, they go out and like that. And but it's, yeah. But the water is not clean like in Sweden. Which water? The water we drink, the water. The tap water. Yeah, water, yeah. Like... normal water. Yeah, the tap water. Yeah, it's not like in Sweden. It depends. Like, it's probably not as clean as in Sweden, but you can still drink it at some parts. Ah, yeah. Okay. Yeah. So you have to know when you go there in which part you go. Yeah. You're Stuttgart, there are many Christians. Yeah. Oh, there's Stuttgart in the southwest. Oh, really? Hallelujah. Yeah. Hallelujah. But you know how many there is? Oh, unbelievable. If you go on the train, whew, there are too many there. I was thinking when I was there, and Germany is bigger as we are. I didn't know it's not, but the people is more. There's a lot of people out there. But I really like what you do here. Yeah. Thank you. Why did you? Huh? Yeah. What were we supposed about to say? No. Why did you choose that verse? The verse. We have actually many signs, many different ones. We have this so have we have? Do you have six or seven? Yeah, maybe they can check in the channel if they want. Yeah. You can show them in YouTube if they want. Yeah, yeah. We have a YouTube channel. It's called Good Sounding. It's in Swedish, but anyway, even we have the homo flag. We have put what God say in it. Okay. Yeah. We have like this. So they see, when they see the flag, they see what God's word say in it. It's not okay. Like, they say, what is this? See, this is the Bible. This is the truth. Yeah. Yeah, and there's a few different, like with John 3:16 and... there's a few more at least. So we used to switch them out, maybe use one for almost a week and then we take another one. Different messages. And like, of course the verse is like, but it's a hard verse. Like, of course it's a truth, but it's a hard verse, like right from the start. So is the goal also to provocate a little bit? Or? No, but I mean it depends. Everyone needs different things to hear different things from God. So yeah, that's why we switch them out as well. I mean, there's a lot of people that comes here and they see us have one sign and then we have the next, because we usually out, like we've been out for the last year almost like 5 or 6 days or something a week, so many people are used to seeing us many times. So that's God bless you guys, and pray for us, and we pray for you. Thank you. Good to see you. Thank you, Jim. Go for it. God bless you. Okay, God bless you. Thank you. Well, they're so good there. Yeah, so we can do with the hands. This is Amsterdam, you know. Okej, filma inte dem så mycket sånt, för att de ville egentligen. Men har bäst på då. Amen. Har vi barntecknat? Jesus älskar er.
Ingen har större kärlek än Jesus, kom ihåg det. Han älskar dig så mycket, han inte korset för din skull. Vi ska se det. Om jag är snäll mot honom eller mot dig, finner jag kärlek för det? Jag pratar om det. Så du menar om, alltså, hur finner du, hur kan du få i dig mat? Inte genom att äta? Ja, genom att äta. Precis. Så du kan vara ibland snäll eller inte snäll, men du kan äta ändå. För du behöver mat. Så människan behöver kärlek. Hur kan vi finna en oändlig, gränslös, ovillkorlig kärlek? Inte kärlek av känslor som förändras. Alltså jag vet att... Våga tala, var inte rädda. Alltså... Jag är inte troende, men... Nej, jag var inte det heller. Nej, men man... Genom att vara troende, om man tror på Gud, kan ha en typ av kärlek. Men många säger att de tror på Gud, men de har inte det. Vad tror du om det? Personligt. Många människor säger liksom, de tror på Gud, man tittar på deras beteende och kollar vad de gör. Så hur kommer det sig att de säger att de tror på Gud fast deras beteende visar tvärtom? Är du med mig vad jag menar? Många påstår att det här är Gud och de tror på det. För sanningen är inte en del sanning och det är lite fusk i lögn. Sanningen är ren. Kärlek behöver inte fylla på sanning. Du kan ju ha kärlek fast med det hela. Aha, men det går inte ihop. För det är ondska. Det är personligt. Nej, det är ondska. Nej, men kärlek behöver vara bra. Det är inte sant. Nej, men alltså, för du definierar kärlek på ett fel sätt, vet du varför? För det är fel, det är en åsikt. Det finns det är din åsikt, men kärleken är inte en åsikt. Kärleken har en definition, kan du definiera den för mig? Nej, men vänta, kärlek är någonting en person. Du kan inte säga att kärlek är fast. Jag frågar dig, kan du definiera kärleken för mig? Men det är väl ett bond mellan två personer? Den har en definition. Ett bond? Den har en definition. Vad är en connection mellan två personer? Den har en definition, bortse från de två personerna. Kärleken av sig själv, kärleken i sig själv, kärleken, den är ovillkorlig, gränslös, den söker inte sig, den vållar inte skada till min nästa. Den gläder sig inte i orättfärdighet, det där är det. Gud är kärlek, och en av hans egenskaper är kärlek, och eftersom att Guds egenskaper är oföränderlig, så förändras, eftersom att Gud inte förändras, så förändras inte heller hans kärlek. Frågan är, hur kan jag få ta emot det? Och om jag vill ha det eller inte. För att vi alla människor, alla som inte har tagit emot Jesus och hans förlåtelse. Lägg märke om han är ut för oss på korset. Vi har inte gemenskap med Gud och vi har inte den kärleken som vi behöver ta emot. Många människor försöker älska Gud på sin egen hand. Och vad gör de? De kan hoppa på de andra och skada dem för att visa att de älskar Gud. Men det är inte Gud de tjänar. Och det är inte Gud de älskar. Och det är inte Gud de tjänar. Om jag har gemenskap med Gud och relation med Gud som är källan av kärlek. Då har jag fått kärlek som har befriat mig, mättat min själ. Så behöver inte jag leva fortfarande efter orättfärdighet och synd. För Guds kärlek har löst mig från onda andar och från min självisk. Då den kärleken där den till och med som att den är oändlig och vad? Osjälvisk. Så går den till de andra. Jag älskar Gud av hela mitt hjärta. Jag är min själ och min vilja och min styrka. Och jag älskar min nästa som mig själv. Vem är min nästa? Han. Du. Inte min nästa, det är som om det ska vara bror eller en kusin eller sådär. Hänger ni med? Så människan kan komma i relation med Gud om vi vill ta emot honom. Han tvingar inte oss. Han säger att han borde över våra hjärta. Han erbjuder oss nåd och förlåtelse för våra synder och räddning om vi vill ta emot det. Men vi vill fortsätta efter våra åsikt som han sa. Åsikt och massa känslor och tankar hit och dit. Jag kan hämta en åsikt om en våldtäktsman. Vad tycker han? Tycker han det är inte skönt? Men han är helt sjuk, han är besatt. Det där är inte skönt att vi tar ett barn. Jag kan hämta en annan, han bara vi tar en kick. Det är min åsikt, jag tycker att det är inte sant. Det är inte sant. Utan alla de här, de är bundna av synd. Vänta, förlåt, jag måste gå. Får man lämna en sån här till er om det är okej? Som ni kan läsa. Ni får ha en jättefin helg. Tack för pratstånden, vänner. Halleluja. Jag tänkte bara höra med er. Vad ska du hända efter döden? Men han var kvinnklart, så man bara visste han blev på den här.
Och Jesus älskar dig väldigt mycket. Har du tagit fram den? Ja, jag förstår. Du borde ha gett mig den. Nej, okej. Okay. Här är den. Jesus älskar dig, jag räddar dig. Mina vänner, visste ni? Alltså, filma här. Vill du inte ha frivillig kärlek? Jag har det ändå. Inte utan Jesus. Han är obegränsad i sin kärlek. Han är ovillkorlig i sin kärlek. Nej, det är inte sant. Nej. För att den kärleken har en definition. Kärleken från Gud, den är oföränderlig, evig, gränslös. Den söker inte sitt. Min pappa säger att han är Gud. Det stämmer inte. Låt han hoppa från högsta byggnad och komma tillbaka till mig om han är Gud. Varsågod. Ja. För Gud kan göra allt. När min Gud sa till mig och till bara en, ja. När han sa till oss. Har du tillstånd för det? Ja. Det är allmän plats igen. Det är allmän plats. Du kan googla och kolla om du vill. När Jesus sa till judarna, ni bryter ner templet och på tredje dagen när jag reser upp där han gjorde det. För han tog våra synder på korset. Han älskar er. Det var ni behöver för en läkedom. Ni behöver bli tillfredsställda på riktigt genom Guds kärlek förlåtelse och nåd. Människorna kan inte göra det. Människorna sviker, människorna förändras. Och så vidare. Jag säger det till er skull. Och ändå är vi skapade i hans avbild. Det får vi göra hans avbild. Frivilliga. Du har frivilliga. Förstår du? Men den avbilden den förstördes när Adam och Eva syndade mot honom. Och därför väljer vi att avsluta den här konversationen just nu. Absolut. Ingen fara. Får man lämna en sån till dig? Nej, tack. Okej. Okay. Vi kan bolla dem. Absolut. Absolut. Ja, ja. Jag har dem. Jag vet inte. Tiden är nära, eller som ni vill. Ska inte vara som älskar. Jesus älskar dig och henne och mig. Här säger Jesus älskar er och kan rädda er. Tänk efter, vad är meningen med livet och vad ska ni hamna efter då? Akta, när du backar, du måste kolla vad du backar så att du inte backar på någon. Så försök när du backar, titta tillbaka samtidigt titta när du backar. خلي البركه لاي سوى في توب لا والله هذا هلا عم نحكي على حلم والله اجانا ويليام بقى اوكي اجانا ويليام بس عم نساعد بعض خلي يو كام لي فري ايش اسمه هذا بروما يو كام لي فري بروما يا سام لي فير Inte när han kommer slänga dig i elden på slutet. Då får vi se hur fräcka ni är i käften när ni svär så här. Vilken fula ord hon sa alltså. Wow. Ska vi se det här? Jag såg honom en kapp. Jag ser här en kopia. Can I give him this as a gift? No, thank you. No problem. Jesus loves you. Vi kan få ta emot Guds kärlek. Vi älskar dig lite och kan förlåta dig sin. Vi kan få meningen med livet. Vi köper dem. Det är sant. Vi betalar för allt. Jag vet, men nej. Jo, men ta på. Jag vet, men... Ja. Jag tänkte bara att titta. Jag vet, min bror är på det... Suis. Ja. Som dig, han gör han. Vill du ha på arabiska? Okej, tack. Ingen fara. Hej. Vad är nej för dem? Vill ni inte ha Jesus kärlek? Vill ni inte få förlåtelse för era synder?
Inget skämt, det är sant. Tjena, vad är det? Du hörde hämta den. Åh, underbart, men jag minns. Ja, det är det, den är fin. Trevlig helg. Vad är meningen med det? Visste du att den du har på dig är inte din boga? Din boga har full färg, inte sex färg. Kolla upp den. Tack. Varsågod. Det är en falsk regnbåge där. Just det, de är slut. Vi har inte mer, va? Du, det är det andra. Är han till? Ja. Vi kanske har den i... Men inga fall, inga fall. Jag hörde idag till annan plats. Han hittade på Stockholm. Åh! Det är det. Han är... Vad kör du med den? Det är allvarligt med det här. Det är allvarligt med det här när du står och blandar de här två. Det du kan du stå med den här kan. Det jag vet bro, men det förstår du. Jag vill inte att du ska ha en symbol. Ja, jag fattar. Du fattar det. Vet ni vad han sa? Låt alla barn komma till mig till hörde om himmelriket. Såg du mamma när hon skrek nej sådär? De är så onda. Det är helt otroligt. Det är inte konstigt när deras barn växer upp och blir som det blir. Vi ser samhället. Det står när de inte bryr sig om dem, när de börjar gå emot, när de har ingen respekt. Vad ska de få det ifrån? Du kunde få svar om du inte har bråttom. Du tänker inte efter vad som händer med dig efter döden? Tjejer, har ni tid? Har ni tid? Har ni tid? Nej, okej. Det var vad de såg kameran. De stack sådär. Oh. Vad har vi då? 1:06. Ja. Hörni, har ni bråttom? Här, du kan få det här. Jesus älskar dig. Det är inte en väldigt varm kille. Även om du beskriver dig en människa som Gud älskar. Och vi älskar dig också. Läs, du har inget i Jokorona. Var kommer du ifrån? Ah, det var det. Okej, tack så mycket. Vänta. Jag kan lite, varsågod. Jag är själv rocker från Bagdad. Jesus har förvånat hela mitt liv. Alltså den kärleken han har, den är obeskrivlig. Jag skojar inte, han läckte mina sår. Jag blev fri från rädsla, ångest, depression. Jag fick kärlek till alla människor. Han förändrade hela mitt huvud, min hjärna, mitt hjärta, mina känslor. Allting. Han lyckte korset för er skull. Ni människor. Bibeln säger så, älskar dig Gud, värld och lyckan. Alla människor. Vad gjorde han? Han utgav sig den födda son. För att vara en som tror på honom inte ska gå förlorad utan evigt liv. Vad betyder Guds son? Guds ord. Som tog människoform. Det betyder inte att Gud har gjort någonting med en kvinna. Om ni läser Bibeln, ni förstår det här. Jag gör så här, att det här förklarar för att jag lite bättre. Jag får varsin och så här om det också.
Nej, vi är väldigt finliga. Tack för att ni tog hit. Är ni långt? Ja, tack för arabi. ربنا يحميكم ويحليكم يا رب شكرا على وقت خلقكم العربي العربي ايه لحد العربي كمان انتم غاليين على الرب غلاوتكم ليس بتسريحاتكم وليس بهذا النفس صدقوني ولا بالتملكون تعرفوا ليش غاليين لان الخالق نفسه بيحبكم حبكم محبة غير مشروطة ربنا يبارككم Mina vänner, Jesus älskar er och vill förlåta era synder. Han vill rädda er, mina vänner. Han är med att ge dig att jag inte vill ha dig, Jesus. Vad? Vi tackar Herren för den här evangelisationen och vi uppmanar er att prenumerera på kanalen, att ge en like, att sätta tummen på notifikationsklockan och sprida klippen så att fler får höra Guds ord och kan komma in i Guds rike. Gud välsigne. Och vi prisar vår levande Gud och Herre och Herre Jesus Kristus för hans nåd och kärlek och frid. Och som min älskade bror så sprid det här och be för tjänsten, be att den ska sprida sig och be för allting som Herren gör. Halleluja. Be för Guds verk. Vi och ni som alla tagit emot Jesus, vi är medarbetare. Halleluja. I bygget. Vi bygger i Herrens kropp, alla rätt här. Var välsignade mina älskade. Var beredda, var inte rädda. Bli styrta i Herren och hans väldiga kraft. Var ivriga i bönen. Fortsätt att be för oss, vi ber för er också. Ta emot Jesus om du inte har tagit emot Jesus, om det är första gången du ser mig, min vän. Och allt vad Gud lägger er hjärta, det ska ni göra. Jag menar allvar. Be ivrigt för oss. Be ivrigt för oss. För det finns onda människor. Det står i Bibeln, alla är inte från tro. Må Herrens nåd och frid och glädje vara med er allihopa. I Jesu Kristi namn. Amen, amen. Amen.